Hej hej, hjärtligt välkomna ska ni vara till en ny video här på min kanal och välkomna tillbaka till Ace Combat. Det var jävligt länge sedan vi körde det här på kanalen. Men jag tänkte jag skulle faktiskt försöka spela igenom hela spelet. Och som ni ser här, det här är inte alla banorna. Jag har faktiskt inte spelat det på PlayStation som jag har spelat igenom hela spelet, men inte här på datorn. Så ja, jag tänkte så här att vi börjar med en bana per video helt enkelt. Så Charge Assault, det här är alltså första banan och det är även tutorial. Så det kommer dyka upp en massa tutorial text och sånt i detta avsnitt. Tyvärr, jag vet inte hur man får bort det, men det är ändå en bra bana. Is everyone here? Settle down. I said settle down. You have all been instrumental in helping to maintain peace in Yuzhia as members of the International Union Peacekeeping Force. Until today. Earlier, our radar site informed us that a group of unidentified aircraft was approaching. Communication systems went down immediately afterwards. We are led to conclude that they have attacked the site. Here's your mission. It's possible that the Yuzhan ceasefire agreement has been broken for the first time in over a decade. As of today, the Fort Gray's airbase squadron of the IUPF has been put on high alert. All members who have been ordered to sortie, fly there immediately. Find the unidentified craft, then use your weapons to round them up and force them to land. If the hostiles counterattack, then you will... What the hell was that? There's smoke! We're under attack. Numerous unidentified aircraft confirmed overhead. What? How is that possible? The tank farm to the north has been bombed. Many injured. Scramble. All units, take off and eliminate the unidentified craft attacking the base. This is not a drill. Okej. Okay. Då är det så att vi är attackerade. Så vi ska antagligen då, eller antagligen, vi ska plocka ut lite bombplan. Så kan det gå. Start mission. Jajamän. Och vad ska vi ta för plan? Jag tänkte faktiskt så här. Gripen är ju faktiskt ändå jäkligt bra plan. Så vi tar det helt enkelt. Det kanske jag tar, men uppdraget är Charge Assault. Column squadron, take off. Link to Skykeep. Hurry, Mage Squadron. Call sign is Mage 2. Verify and feedback. Mage 2, clear for takeoff. Your situation is... Okay, the Chevy. It's a hell of a homecoming party. We have faith in you. Good luck. Ooh. Okej, okay. Så var det jag. Ja, som ni ser. Och där är det. Jag satte här på hard också. Ja, ja. Oh, ja. Yeah. Oh, ja. Yeah. With me, with you. Var fan är du då? Oui. Ja, då gör vi så. Fan, jävla pollen alltså, jag blir galen. Okej, okay, nu ska vi se. Kom igen.
Kom igen, alla nu. Oh yeah! Haha! Då byter vi radarbilder. Där är de. Jajamän. Nu jädrar. Nu ska de få så de... Ja. Fick han så han fes åt det andra hållet. Nej. Oh! Wow. Oh, fan, där var det fler. Var är de då? Där är de. Kom igen. Oh, destroy. Oh, gud, vad mycket folk det var i luften. Kom igen. Oh. Kom igen nu då. Va, är det drönare i hard-versionen? Jag har faktiskt inte kört drönare på jävligt länge. Eller kört hard-mode i det här spelet, faktiskt. Oops. De var ju högre upp. Kom igen. Oh shit. Ah, helvete. Skit, jag missade också. Där. Ah, där var de. Va, där är du. Nej, vi tar honom med vanliga missiler. Hit! Där, nu jädrar. Där fick han från fel åt andra hållet. Nu fan också. Wow. Mission complete. Och det här blir nästan lite som snabbare i alla fall. Nej, det blir inte. Men hoppas ni tyckte det här var kul. Glöm inte att tumma upp den här videon om ni gillar det ni har sett. Och ja. Så dyker det upp, ja, här någonstans är en Gameson-logga. Tryck på den, inte den på min tröja. Tryck på den här Gameson-loggan på skärmen. Och då prenumererar ni, det kostar ingenting. Och sen så kan ni kolla på den här rekommenderade videon också bredvid om ni vill det. Så ses vi i en annan video helt enkelt. Ni är helt underbara precis som ni är och ni duger precis som ni är. Puss och kram, hej!